Hallå, hallå! Idag står jag ute i garaget och jobbar på för fullt med att bygga dräkten ut i filmen. Men först måste jag återigen säga tack så jättemycket för allt stöd med Kickstarter-kampanjen. Det är helt stört att vi blev crowdfundade. Vi nådde vårt mål efter bara 3 dagar, knappt det. Och folk håller fortfarande på att backa med pengar till projektet. Så det, verkligen, tack så jättemycket till dig som har stött projektet och tack till dig som kommer att stötta oss. Det håller på i ungefär 20 dagar till, så det blir otroligt spännande att se hur mycket vi kan få in. Men pengarna går ju bland annat till att göra det här. Och just nu ser den här bröstkorgen inte så mycket ut för världen. Jag har precis börjat med den. Men i slutändan så kommer den bli ungefär så här. Eller hur? Yeah. Jajamän. Så det kommer bli jättebra. Så jag tänkte lite kort visa lite grann hur det är jag gör den här... Hur den här processen går till. Det första vi gör det är att köpa in EVA foam heter det. Ni som jobbar med cosplay känner säkert till det här materialet. Det är perfekt att använda till att när man ska bygga dräkter som är ganska slittåliga men inte väger någonting. När vi har EVA foamet sen så har vi ritat av bröstkorgen på den skådespelaren som rustningen ska byggas till. Därefter lägger jag formen på EVA foamet och skär ut den här bröstkorgsformen. Och för att sedan den ska få den formen jag vill ha så böjer jag till det genom att värma upp det med en värmepistol. Det är någonting som du får göra i flera omgångar. Du får värma, böja lite, sen får den svalna och sen kan du värma lite igen. Och så det tar en hel del tid att göra det här, men det är roligt. Efter du har fått den formen du vill ha så kan du jobba vidare med till exempel dekorgummi för att göra de här små plattorna som du ser på den här färdiga bröstkorgen här. Sedan lämnas det över till Cornelia som med lite magi får den här gummirustningen att se ut som att den är gjord av metall. Ungefär så är det går till att göra de här dräkterna. Och det är en väldigt rolig process. Det är lite knepigt också. Det är ju, i slutändan är det ju Cornelia som verkligen ser till att de kommer till liv. Och till dig som är cosplayer så har ju du säkert jättemånga roliga tips om hur vi kan förbättra de här dräkterna. Så om du vill så hör gärna av dig till oss på hello@spiritusrepus.com. Framöver nu så kommer vi fortsätta med att släppa våra vlogs. Vi kommer hålla er uppdaterade hela tiden. Men till dig som verkligen vill komma in på djupet och få reda på exakt hur vi gör de här grejerna så rekommenderar jag att du kollar in våra produktionsdagböcker som kommer börja släppas snart. Och de produktionsdagböckerna kommer då åt om du är en Kickstarter-backer. Så blir det om du inte redan har blivit det. Fram tills nästa gång, ta hand om er. Och återigen, kan inte säga det hur många gånger som helst, men tack så jättemycket för allt stöd. Och kör hårt så ses vi. Och vad säger du? Kör hårt. Ja, random girl.